alltså gå in helt jävla oansett. Det är fett bra. Ja, men man sitter ju och sover. Vadå? Tänk att jag be på Inferno. Sen 4-4. Så man kommer 4 personer. Ja. Alltså, speciellt om det är lite längre undan när man gjort presence av. För då kommer Main kanske inte kolla så noga. De andra står på hattak och håller båda två. Ramp, rush. Jag är fuck. Eller så. Det är bra. Eller så är jag gud. Då så. Lära om det. Jag har 5 kul kvar. Det är okej. Sista lurket. Alltså, det har du rätt. Ja. Sweet. Yeah, I'm gonna...